Nu har vi hoppat in på ljudsidan här i festivalen och här sitter Bosse Nilsson, en kompis till mig, mångårig kille, ljudtekniker på Sveriges Radio i Malmö, som har rattat ljudet på Visfestivalen i Västervik i 38 år blev det. 38 år, och ja. Nu har du sagt, i år sen får du vara nog. Nu får du vara nog. Varför? Alltså jag är över 60 år. Jag tycker att det behövs lite yngre krafter till att göra det här och utveckla det på ett annat sätt kanske. Och det är kanske bra så i och med att festivalen kommer väl troligtvis att utvecklas på ett annat sätt också. Då tycker jag det är läge för mig att ta ett steg tillbaka. Okej, okay. Men farbror hör bra och så. Va? Vi kan ta en annan fråga kanske som han förstår bättre. Ditt bästa minne, Bosse, från Visfestivalen. Har du något du kan bara plocka fram av alla år? Ja, alltså. Det finns ju jättemånga minnen. Jag har ju minnet av när jag första gången kom hit här 1976. Och var på väg upp och min chef sa till mig, du ska upp till Västervik och göra en visfestival. Jag liksom undrar, var är Västervik? Jag trodde för det första att det låg på västkusten. Okay. Och så sa jag, var ligger det? Ja, du vet, du kör upp till Kalmar, man kör ju den gamla vägen. Och sen så kommer du strax efter Kalmar, något som heter Oskarshamn, och sen är du framme. Jag tänkte då titta på kartan Oskarshamn, ja det är så långt så att jag packade bilen på förmiddagen i Malmö och drog upp hit här. Och det tog en stund att köra. Mm, kan tänka det. Och jag var väl här upp ungefär en timme innan festivalen skulle börja. Och hade med mig alla grejerna i bilen och vi packade ut och upp med alla högtalare. Och, det var inte så mycket högtalare, det var en 6-7 högtalare och ett enkelt mixerbord. Scenen hade vi här bakom oss där och man stod och fick nackspärr och jobba. Men mitt första minne det var att den person jag mötte först var en kille som hette Frosterud. Lasse Frosterud. Ja, precis. Och han var väldigt barsk. Alltså, det var tid att komma nu, sa han när jag kom hit. Ja, alltså, jag visste inte det var så långt. Ja, se till att finna dina grejer nu för nu ska vi ha visfestivalen. Ja, men ta det lugnt. Var kan jag parkera bilen? Ja, få in grejerna. Tänkte, vad en oborstad jäkel den där. Så att jag blev lite småsurpa. Så kom jag längre fram och in i slottsruinen här. Så träffade jag en smal kille med mustasch. Som jag hade sett någon gång tidigare. Och jag visste då när jag såg att han var med i Hutton and the Singers. Och han var jäkligt trevlig. Han sa, ja men det är bra du kommer nu, men då tar vi in grejerna, sen kör vi. Ja visst, ja men jag fixar bergjorten. Och då kom vi, första gången jag träffade Julius Malmström. Kom ner där och konka grejer. Och jag kommer ihåg att jag hade tagit med mig Fender Twin-förstärkare med JBL-högtalare. Det var en tung svinn i helvete. Så den lägger jag ut till lille Julius. Så han håller typ att slå runt när han bar den här. Julius, alltså, för er som inte vet, en konsertarrangör i Skåne som har gjort de flesta konserter i Skåne. Julius biljettservice är väl det till exempel. Ja, i varje fall. Och han konkar ju upp den där. Jag tyckte lite synd om han. Och sen körde vi festivalen. Sen skulle vi på någonting som heter efterfest. Och jag visste ju ingenting om vad det här var för någonting. Och vi gick igenom en sommarnatt här i Västervik och kom till ett ställe man hörde musik. Folk lirade gitarr och sjöng och hade jättetrevligt. Och jag minns inte riktigt var det var, men det var en källarlokal i varje fall. Och kommer in där, det var dukat med levande ljus. Det var en liten scen och där stod artister och lirade. Var det mer artister än vad scenen rymde? Och det var fantastiskt. Det är ett av de första och finaste minnen jag har. Den gemenskapen man hade där på efterfesten. Det var ett väldigt långt minne. Ja. Alla andra brukar berätta en och en halv minut. Ja, men väldigt nu är det, slut. Jag har inte mer kvar minnet. Och då är det så här då, Bosse, om du drar ner reglarna när jag pratar här så ska du höra hur det minskar hela tiden när du drar ner den där regeln. Så blir det tystare och tystare. Du kan dra lite snabbare så blir det svagare.